Då har vi den här funktionen då Den har en maximipunkt och jag ska bestämma koordinaten för maximipunkten. Och då är det så här att symmetrilinjen här Går Alltid Igenom En Maximi Eller minimi. punkt. Sådär. Så Det vi har här då. Det är ju att om jag kan tala om var någonstans jag har symmetrilinjen. Då är ju x-koordinaten för maximipunkten punkten, detsamma som symmetrilinjen. Och nu är det så här att vi har en andra grads funktion och den är symmetrisk kring sin symmetrilinje. Och jag har två stycken punkter här. Har jag har punkten D och F där funktionens värde är noll. Så jag har funktionens båda nollställen. Och då är det så här att mitt emellan de här två punkterna, där har jag min symmetrilinje. Så det jag kan göra här, det är att addera ihop värdena för de här båda punkternas x-koordinat. Där har jag min symmetrilinje. Så jag har att x är lika med 4 och så sen plus minus 1. Vi kan skriva så här. Genom 2. Plus minus, det är minus. Så det här är 4 minus 1 genom 2. 4 minus 1, det är 3. 3 genom 2 är lika med 1,5. Så x-koordinaten för, för, för maximipunkten, det är ju då där x är lika med 1,5. Så svar här, x är lika med 1,5.